Tjena allihop och välkomna till ännu en video och tillbaka till Tropsy YouTube League. Om ni såg min förra video så avgjorde vi i 90:e minuten med Lukaku och tog de tre poängen. Mål! Jajamän, 90:e minuten, Lukaku 2-1. Och om ni inte har sett Swedish Gamings kanal nu, som var första matchen vi spelade, så vann jag den med 3-2. Så jag har just nu 6 poäng. Vi har dock spelat en match på Jontes med, så det, jag har minst 6 poäng. Så gå och kolla Jontes kanal, för jag möter Jontes Hård i denna videon. Och beroende på hur det gick på hans kanal så fanns det 3 poäng att hämta. Så att gå och kolla in den videon om du vill veta hur det gick där. Så möter vi Jontes Hård den här matchen i fortfarande gruppspelet. Jag tror det är näst sista motståndaren. Sen möter vi Frolle sista matchen, får vi se hur det går i den. Så att några förändringar: Pogba, Emre Can, Danny Rose. Några små förändringar. Tyckte inte Kanté var så jättebra. Fortfarande dock de två viktigaste spelarna på plan, Lukaku, Jesus. Så vi har 3 poäng att hämta mot Jontes Hård, så att kör vi. Okej, okay. Jontes Hårds lag, jag har ju redan mött honom, så jag har ju redan sett det. Okej, okay. Inte samma lag dock. Han hade lånat Kanté och lånade Dele Alli innan. Men ett annat lag, Icardi, min gamla spelare, och sen Serie A runt det, några från Bundesliga. Kör vi. Åh, bra Pogba. Fan, varför blir det inte... Varför försökte han skjuta när han inte ens var i närheten av bollen? Bra Lukaku, eller Pogba var det till och med. Kom igen nu. Kom igen Jesus. Till De Bruyne. Varför tar han med sig den så konstigt och inte vill göra mål? Tar han inte bollen istället Manolas för att hålla på? Bra De Bruyne. Vad har vi? Nej, det har vi inte. Bra Pogba. Emre Can. Och till... Varför slår de passningarna så skevt? Bra Jesus. Och där har vi han. Bra. Han kör nu för fan mål Kevin. Ja, Pogba. Pogba, första framträdandet på YouTube, inte mål. Bra, okej. Hörna. Kort till Danny Rose. In mot Pogba eller Lukaku. Där har vi Smalling. Helvete, nu blir det kontring. Japp. Kom igen Pogba. Ja, verkar slösa det. Japp, det gör han. Bra på att titta, så har vi den. Så kontrar vi istället. Och till Kevin De Bruyne, mål! Ah, fy fan vad bra han är med Can och Pogba. Jag ångrar verkligen inte att vi har tagit in dem. Okej, okay, ännu en hörna. Danny Rose. Fan vad dåligt. Ja, ah, men vad fan gör... Ah, nu blir det mål. Men vad fan gjorde Smalling där? Bra Chesney guden. Jag fattar inte varför han passade som ett jävla... Vad fan är det som... Hur fan gick den där... Vad fan gjorde Chesney på den? Ja, fy fan, det är såna här mål jag alltid släpper in. Jag förstår inte vad det är för problem. Han har ju den, varför rädd? Nej, jag fattar inte varför han inte... Ja, det jag fattar inte. Varför går det inte ta bollen? Nu blir det så där igen, nu blir det 2-0. Ja, varför... Bra, äntligen får vi bort bollen efter 10 minuter. Alltså varför går det inte ta bollen? Blå mål igen, japp, bra. Omöjligt att ta bollen. Åh, vad kul, såna här matcher är när det är helt... Så bara passar han runt för att bara spela av matchen med. Bra Florenzi för fan. Så. Så. Och så bara lägger han sig ner och tar bollen. Så enkelt som jag inte kan göra, för det är omöjligt att försvara på min plan, Alva. Så byter han såklart in hans lånade Kanté, så det blir helt jävla omöjligt att spela nu på mitten. Och Lukaku. Och nu mål. Mål! Varför skjuter han inte när man trycker och väntar 10 år istället? Bra. Kom igen Jesus. Hur är det möjligt? Kom igen, vad har vi? Varför springer inte in i boxen nu för fan Lukaku? Alltså är han för sen som vanligt, för han inte vill göra mål i en sån här match. Ja, du vet, varför är han så långsam? Florenzi, han har väl fan inte 50 pace? Ja, varför? Alltså varför? Kan inte passa, kan inte skjuta, kan inte försvara, kan inte göra någonting. Vad är det för mening att vara kvar i matchen egentligen? Bra Jesus. Till bra. Ja, men varför är den så lång? Varför? Han hade väl ändå bollen? Nu för fan, nu måste det bli mål Jesus. Måste. Japp, vi har fortfarande en liten chans, även att det har varit omöjligt i 84 minuter. Kom igen. Jag lovar att han kommer pass, bara spela av det här nu och passa runt. Så här i backlinjen resten av tiden. Boom, kom igen nu Pogba. Ja, men vad, men sen när blev han så jävla svag?
så gör han en sån där ossadrensning. Men vad fan, varför tar han inte emot bollen? Ja, alltså vad är det för... Alltså herregud, då har vi förlorat matchen bara för han gör så där. Ja, matchen, helvete. Varför gör han... Låt inte den där jävla Chess nu ta bollen. Den vinner han, bra. Och så är han 10 man bakåt. Ja, där är det slut. Helvete. Sen när man ska kalla bollen är det bra att han äntligen... Nu är det sista. Sista. Ja, så blåser domaren bara för han inte vill att jag ska göra mål. Bra match! Sån här man älskar att spela för ifall när det verkligen går vägen. Men i alla fall, gå in och kolla in Jontes kanal för att se hur det gick i den matchen. Så kan ni även se hur det ligger till i gruppen med. Och ni kan ju räkna ihop alla poäng och se hur det ligger till. Så kan ni även kolla in på söndag vid 15. Så ser ni, kan ni se hur Olle snackar om gruppen och allting ligger till. Så att, bara så ni vet hur allting ligger till. Kolla in, fan, ni kan ju kolla in Jontes främst. Men sen på söndag, bara för att kolla in hur allting ligger till i översikt. Så att, tack i alla fall för att ni kollade på videon. Hoppas i alla fall ni gillade videon, även att jag... inte gillade den här matchen, som nog är ganska förståeligt. Men tack i alla fall för att ni kollade på videon och ha det.